Varmt välkommen tillbaka till del 2 av min analys av första trailern till Avengers Infinity War. Jag har fått reda på under dagen idag faktiskt att filmen redan har slagit rekord i mest visningar på 24 timmar, vilket är bara väldigt imponerande alltså. Så med den information ur vägen så tar vi oss åter an analysen. Jag tänker göra samma sak som del 1, att jag visar nästa klipp av filmen och bryter ner då klipparna i bilder som jag ser är av vikt och värt att prata lite om. Innan vi börjar så glöm inte att gilla videon och prenumerera på kanalen. Länk hittar ni som vanligt under klippet. Okej, nu kör vi! Så, medan klippet rullar här så tänkte jag lite prata om vad vi kan förvänta oss av handlingen i filmen. Marvel har väl egentligen byggt upp handlingen ganska mycket genom tidigare Marvel-filmer kan man väl säga, allt från Guardians of the Galaxy till Thor, där Thanos som vi ser här kommer upp eller kommer fram letar efter evighetsstenarna. De är 6 stycken då till antalet, och med hjälp av dessa så blir han egentligen helt oövervinnlig om han får tag i alla de här stenarna och förslavar egentligen en universum, är väl planen antar jag. Så de här stenarna presenterar jag här, och det står lite grann vart vi har sett stenarna i vilka filmer samt vart de just nu befinner sig. Så den texten längst ner där är ju vart de just nu befinner sig då. Och går vi då vidare till bilderna i trailern så visar vi den här första bilden, och det har väl egentligen ganska mycket att göra med den sista bilden som jag visade i första fasen. Där vi ser Tony tittar ut över vad jag antar är total förödelse av vad jag tror ser ut som New York faktiskt. Det är ju New York helgedomen i Doctor Strange. Det är ju hans bas där han också försvarar en av evighetsstenarna, tidsstenen, den gröna stenen. Så det antar jag är detta. Vidare till bilder 2 och 3 visar oss gamla hederliga Spider-Man och första tecknet på att Spider-Man på något sätt har utvecklat ett spindelsinne. Och då är det en slags försvarsmekanism som Spider-Man har som angiver att något är farligt eller på väg att bli farligt. Och då får vi se vad som ser ut att vara Thanos flaggskepp där han invaderar jorden med. Och den ser ganska stor ut kan man säga. Vi går vidare och ser en bild på Loki. Och det talade jag lite grann om tidigare. Loki håller fram rymdstenen i Tesseract-kuben. Och den såg vi ju i Captain America och även i Thor. Och jag antar då att han presenterar kuben för Thanos. Vilket då betyder att Loki på nytt är en fiende för Thor och gänget. Bilden efter detta visar en perfekt av överblick av hur Thanos kommer se ut, och han ser ju riktigt skräckinjagande ut måste jag säga, och redo att möta alla Avengers. Han kommer nog bli en av de häftigaste skurkarna tror jag i alla superhjältefilmer. I alla fall en av dem skulle jag väl gissa på absolut. Nästa bild visar oss Spidey igen, och då är det den första rörliga klippet då på Spider-Mans nya direkt in action så att säga. Den här dräkten såg vi då som hastigast i slutet av Spider-Man Homecoming. Och den ser riktigt cool ut måste jag säga, så den ser jag fram emot att se. De två nästkommande bilderna hör egentligen ganska mycket ihop med varandra. Där får vi se Black Panther, vilket betyder då att han kommer ansluta till kriget. Och även ser vi allas våran Captain America. Han ser lite ut som han har varit på samma ö som Robinson Crusoe här. Han ser ganska sliten ut. Så det ser jag också fram emot att se Cap igen och även Black Panther. Sista bilden som jag skulle vilja ta upp är denna. Det är någon sorts ny Hulkbuster Iron Man-dräkt som Tony har byggt. Antar att den nu ska få slåss mot Thanos istället för Hulken. Jag hoppas verkligen det, alltså inte de börjar bråka med varandra igen, för det vinner ingen på i detta fallet skulle jag nog säga. Så detta var min del 2 av traileranalysen av Avengers Infinity War. Del 3, sista delen, kommer mycket snart. Glöm inte gärna att gilla videon, prenumerera på YouTube-kanalen och gilla filmentusiastkanalen på Facebook. Så ses vi snart igen. Hejdå!